Hej! Jag är så taggad på att sitta här och ha spelat in den här videon och hoppas att jag ska spela in många fler. För er som inte vet vem jag är heter jag Diana Pasic, eller Pasic. Ibland säger det så när jag vill låta lite mer exotisk. Jag har tidigare drivit den här kanalen mycket mer frekvent än vad jag har gjort de senaste åren. Senaste gången jag gjorde en video var väl typ 1,5 år sedan eller någonting. Ni som har följt mig ett tag eller såg mina senaste videos som var då för ganska länge sedan ser att jag har flyttat igen och ni kanske också känner igen rummet. Jag har flyttat hem igen. Känns skitbra på det sättet att jag har fått ett fast jobb inom det yrket som jag har utbildat mig till, och det är journalistik. Det är jättesvårt och det är jag jättetacksam för, jag trivs jättebra på jobbet. Men självklart känns det lite sådär att ha bott hemifrån i 3,5 år och sen flytta hem igen som 22-åring. Men jag försöker se det som något tillfälligt och ja, det känns ändå bra. Mina vänner är mycket närmare här än vad de är Kalmar, där jag har pluggat då och bott i 3,5 år. Jag ska inte tjata jättemycket. Om ni har hittat hit igen eller är nya, välkomna. Tack så jättemycket för att ni kollar. Och gud vad roligt om ni är några gamla följare. Ni får gärna kommentera i så fall nedanför om ni följde mig och kanske även Louise Olsson och vår blogg Beauty Freaks eller bara våra YouTube-kanaler när vi var yngre. Det hade varit jätteroligt. Den här videon är en... Jag vet inte riktigt vad jag ska kalla den. Det är alltså den här sminkningen jag gör när jag har väldigt bråttom och måste ut, eller om tjejerna spontant säger vill du ut och äta om en halvtimme, och man bara... Jag använder mycket ansiktsprodukter även till ögonen bara för att det ska gå snabbare. Och för att man inte ska liksom famla med 100 000 produkter innan man ska ut. Så att, ja, vill ni se hur jag gör för att sminka mig snabbt och ändå halvt glammigt när jag ska ut eller bara käka med vännerna, så fortsätt kolla. Jag börjar som de allra flesta med en primer, och den här är ny för mig. Det är Mattifying Primer från Kicks egna märke. Det var första gången jag testade den igår faktiskt. Så att jag kan inte säga riktigt vad jag tycker om den än, men den är helt genomskinlig i alla fall, och det jag kan säga är att jag tycker att den är väldigt skön på huden. Så jag tar bara lite i T-zonen och så kletar jag in den med händerna. Jag älskar för övrigt finnen jag har här. Jag hoppar väldigt mycket mellan att använda flytande foundation eller puderfoundation eller ingen foundation alls och bara ha concealer och puder över. Men just nu när jag är så här blek och så syns så här pigmentfläckar eller ärr från finnar och så mycket mer, och då väljer jag oftast att använda en flytande foundation ändå. Och det här är Luminous Matte Control Oil Free Foundation i färgen nummer 1 Classic Beige. Så jag bara trycker ut den i ansiktet så här väldigt snyggt, och så har jag en fuktad beauty blender. Har ni tips på hur man kan få smink och fästa bättre på näsan och hålla där, så får ni jättegärna tips om det, för att jag blir ganska oljig på näsan och allt smink tenderar att lösas upp där och typ försvinna, och det suger ju såklart. Så har ni tips mer än mattgörande primer får ni jättegärna komma med det. Concealern jag kommer använda nu är Urban Decay's Naked Skin Concealer i färgen Light Warm. Och det kletar jag under ögonen, på näsan där jag är röd och på hakan, och sen bouncear jag ut det med beautyblendern också. Sen är det dags för puder, och jag använder mig av Maybellines Fit Me puder i nummer 120. Jag applicerar bara det här pudret under ögonen och i T-zonen, och sen så tar jag det som är resterande på borsten bara i resten av ansiktet så det inte blir för mycket. Nu är det dags för contouring, och jag har alla mina mest använda puder i en sån här Z-palette. Men det här är i alla fall en skulpteringsskugga från NYX highlighter och contouring palett. Det är den kalla färgen där. Jag tycker egentligen att den är lite för röd, men den funkar ändå. Det är väldigt fina puder annars. Och jag kommer att applicera det med den här borsten från Zoeva som heter Lux Face Paint nummer 109. Och det applicerar jag under mina kinder för att framhäva kindbenen. Och så contourar jag näsan lite och värmer upp ansiktet. Äntligen fick jag lite liv i ansiktet igen. Jag såg så himla enfärgad och blek ut. För att städa upp det här lite så går jag in med det här gula pudret som också är från NYX highlighter och contour palette med puderborsten jag använde innan. Och så trycker jag ihop den och städar upp som sagt på sidan av min näskontour kan man säga. Den här gula
nyansen hjälper till att ljusa upp väldigt mycket, så den blir väldigt bra under ögonen och bredvid näsan som sagt. Och genast ser contouren runt näsan och så inte lika hård ut längre. Sen så går jag in, varför säger man så? Sen så går jag in med typ som att man kommer med värsta grävmaskinen. Det här rouget är från Lumina, Charming Blush heter det. Nummer 30, väldigt naturligt fint rouge, och jag applicerar det med den här Luxie-borsten som heter Large Angled 504. Bara på kindäpplena främst, och sen så drar jag resterande produkt bakåt mot tinningen. Dags för highlighter, och jag kommer använda Mary Luminizer från The Balm som faktiskt är min favorit highlighter. Den här till exempel är från Anastasia Beverly Hills, och jag vet att jättemånga älskar dem och de är fina, men det finns ändå ingenting som slår med Mary Luminizer för mig. Och jag kommer applicera det med min favorit highlightborste som är Setting Brush från Real Techniques, längst upp på kindbenen, under brynet och över läppen. Hela poängen med den här sminkningen är att visa hur jag snabbt brukar använda liksom få produkter för att göra hela ansiktet. Så till exempel bronzer och contourpuder och highlightpuder och så vidare som ögonskuggor. Så att jag ska fortsätta använda Mary Luminizer fast på en sån här pytteliten borste. Och så applicerar jag bara det i inre ögonvrån. Dels så blir det sammanhängande med färgerna med ens highlighter på ansiktet och här. Och sen så slipper man liksom sträcka sig efter 100 olika produkter. Det sköna också med att highlighta under brynet så som jag gjorde direkt är att man har gjort en del av ögonen helt enkelt, så att det blir ett mindre steg när man väl kommer till ögonen. Som sagt, en sån här C-palette, jag fortsätter tjata om den, men jag tycker att det är så jäkla smidigt för att jag har alla mina mest använda puder här, jag bara pottar dem. Då har man som sagt alla sina mest använda puder, och här till exempel har jag ytterligare en bronzer shade kan man säga. Men man kan lika väl använda samma skugga som man använder för contoura. Så tar jag bara det på den här fluffiga borsten som heter Lux Soft Definer från Zoeva. Och så tar jag det i ögongloben helt enkelt och ytterkanten av ögat. Det går så himla snabbt med en sån här fluffig borste, och det är en fördel att liksom kunna använda samma produkt eller så. Samma palett i alla fall som man har använt i resten av ansiktet. Här bestämmer man såklart själv hur högt upp man vill ta skuggan. Jag har ganska långt upp till ögonbrynet så att jag gillar att dra upp skuggan en del. Annars blir det så tomt hela den här biten om jag bara fokuserar på ögonlocket. Sen tar jag exakt samma skugga eller puder då på en lite så här smalare borste. Och så tar jag det under ögat för att knyta ihop med ytterkanten och för att få en sotig look. Sen så ska jag använda mig av det här pudret som faktiskt är en highlighter från Anastasias Glow Kit Sundip, tar jag för mig det heter. Båda de här pudrarna är därifrån. Den här är ju för mörk för mig som en highlighter, är troligtvis jättefin på en mörkare hy. Och som ögonskugga passar den för alla. Så jag tar bara mitt finger i det pudret helt enkelt. Också för att det ska gå snabbt och för att det ska bli mer skimrigt. Och så applicerar jag bara det på ögonlocket där det är tomt med färg helt enkelt. Om man vill kan man faktiskt vara klar med ögonskuggan där och bara slänga på lite mascara. Men jag kommer gå in med en till skugga med den här borsten som heter Zoeva Lux Petite Crease 231. Jag brukar alltid brukar som att jag gör videos hela tiden. Det var typ ett år sedan, 1,5, I don't know. Men jag brukade alltid ha tvättade borstar när jag spelar in videos, men jag gör detta jättespontant idag. Och jag kommer gå in med Chocolate Bar paletten från Too Faced. Det här är min absoluta favorit ögonskuggspalett för att jag tycker den är komplett. Den har allt från det man brukar kalla för transition colors till bryn, skuggor till skimmer till matt och alla bruna nyanser man behöver. Men jag ska inte prata så mycket om det nu. Jag kommer gå in med den här lite mörkare bruna skuggan än den jag använde innan. Och bara mörka till det lite i ytterkanten av ögat och under ögat helt enkelt. Egentligen kunde man använda den här paletten för hela den här looken och det har jag gjort många gånger tidigare. Men som sagt, jag ville visa hur man kan använda väldigt få puder, ansiktspuder, även till ögonskugga för att speeda upp processen lite. Men som sagt, man hade lika väl kunnat använda den här eller någon annan palett eller så man har med liknande färger. Och så tar jag lite på spetsen av borsten och tar längst
i ytterkanten under ögat. Bara för att sota looken lite till. Alltså mina Kinder Maxi bara ligger och kollar på mig. Så gott! Jag måste ta en. Innan jag ska applicera mascara så kommer jag bara att sätta ansiktet med Urban Decays All Nighter Makeup Setting Spray. För att se till att det inte ser så pudrigt ut. Och att allt smälter in i huden mycket finare. Mina bryn brukar oftast vara helt fyllda med puder när jag är färdig med liksom ansiktet och så. Så då går jag in med den här H&M Brow Shaping Brush. Man kan ju ta vilken sån här borste som helst. Och så brukar jag bara gnugga det så här fram och tillbaka i brynen. Bara för att liksom få bort överflödigt puder. Och jag fyller heller inte i brynen utan jag tar Luminous Blueberry Eyebrow Fixing Gel som är genomskinlig. Ibland använder jag Benefits Gimme Brow som har färg. Och så kan man göra igenom brynen för att de ska vara på plats hela dagen. Jag glömde en grej med ögonen och det är Isadoras Eyebrow Lifter fast i vattenlinjen. Den irriterar faktiskt inte mina superkänsliga ögon. Man kan ju också ha svart kajal, det har jag ibland istället. Men det beror på vilken look man är ute efter. Sen börjar jag bara upp ögonfransarna och applicerar mascara. Jag var så skeptisk till den här nya mascaran från Maybelline. Faux Sales Push-Up Angel mascara. För borsten är väldigt speciell kan man säga. Eller den är väldigt unik. Ser ut så här. Den har liksom bara borststrån på ena sidan. Men alltså jag är positivt överraskad. Det här är 3:e gången jag kommer använda den. Men jag brukar hata mascaror. Första gången jag testar dem. Men den är helt perfekt för nederfransarna. Och jag tycker att den är fin även på överfransarna. Men alltså undre fransarna, den är helt perfekt. Bara läpparna kvar och jag får panik av att lägga på någonting över när jag ser att jag har puder och sånt. Så jag brukar bara så här väldigt graciöst ta handen och bara... Egentligen passar ju vilken läpp som helst till de här ögonen och så eftersom det är så himla neutralt. Känner man för en röd läpp kan man göra det. Har man ont om tid som oftast brukar vara då jag gör den här sminkningen så kanske jag inte känner för att stå och trixa med en röd läpppenna och så för det kan ju bli katastrofalt. Utan då brukar jag oftast ta något av NYX Butter Glosses och de är helt fantastiska för att det känns i princip som ett läppbalsam för att de är så himla buttery som de heter liksom. Och inte alls klistriga och så. Och man kan liksom blunda och ta på det och det blir ändå snyggt. De luktar jättegott. Och de smakar inte bajs. Kan det bli bättre? Den jag valde nu är färgen Madeleine nummer 14. I vanliga fall har jag jättebråttom och då brukar jag faktiskt inte hinna fixa håret. Oftast när jag går ut slutar det med att jag bara typ tar ut min klämma, rufsar till det lite och hoppas att det ser bra ut. Men nu har jag inte bråttom. Jag har typ hela dagen på mig så jag tänker faktiskt locka håret och sen så kommer jag tillbaka för att avsluta den här videon. Vill ni se mer från mig får ni jättegärna tipsa om vad det är ni vill se. Jag är jättesugen på att göra fler videos. Och ja, det enda jag behöver är egentligen idéer och tid. Men jag tackar jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas ni har gillat den. Och glöm inte att följa på YouTube ifall ni tycker om mig och det jag håller på med. Om inte så förstår jag det fullständigt. Glöm inte också att klicka på bjällran i så fall. Den här lilla bjällran på kanalen så att ni får notifikationer när det kommer en ny video. Ni kan också följa mig på Instagram, Diana Pasic eller Beauty by Diana. Eller båda två, det skulle jag uppskatta jättemycket. Ha en bra dag, kväll, natt, vecka, allting. Så ses vi förhoppningsvis snart. Hej då! Så här ser jag ut när jag måste fokusera från så här långt håll. Makeup setting spray. Alltså kolla här. Ibland när jag simmar så måste jag typ kamma brynen med mina fingrar för att annars ser jag ut som X-Men. Wolverine. NYX Butter Glosses som är helt, alltså... Vill du ut och hångla så kan jag ju rekommendera de här. Okej, det lät som att jag... Det tar dem. Oj, nu råkar jag sätta på. Om ni vill... Jag har verkligen glömt hur man filmar. Vad stänger jag av?